Hej allihopa och välkomna till detta pass. Vad många ni är. Och så är ni väl så här härligt pigga nu efter lunchen antar jag. Eller hur? Ja, ingen matkoma här inte. Passet som ni är på nu heter Arbetsvillkoren förändras när marknaden ställer tydliga krav. Och marknaden har vi här. Och det är Swedbank som kommer med oss på det här passet. Och jag heter Gabriella Blomgren och är marknadschef på TCO Development, och det är vi som är värdar. Och så har vi med oss då marknadens webbank. Ja, Amanda Jackson heter jag och jag jobbar som koncernstrateg på Swedbank och jobbar då med mänskliga rättigheter och hållbarhetsfrågor, integrering i vår affär helt enkelt. Mm. Jag heter Isabella Ankre och arbetar med operativt hållbarhetsarbete i Swedbank, och det är rätt varierande arbetsuppgifter, men jag sitter bland annat med väldigt ofta med inköp och ger hållbarhetsexpertis när de behöver det. Spännande, eller hur? Ja. Vi kommer börja först med att jag kommer ge en liten bild av vad TCO Development jobbar med, och sen kommer vi gå in på caset som egentligen det här passet handlar om, som ni kommer få veta mer om sen. TCO Development är min arbetsplats. Är det någon som känner till TCO Development? Ja, men titta, men vad fantastiskt. Och då vet ni att det är ett svenskt företag som finns i hela världen kan man säga, eller internationellt företag. Är det någon som jobbade på kontor, alltså inte nu, för nu är allting så mobilt, nej, men som minns när det blev en oro på kontorsarbetsplatsen när datorerna kom in? Du vet, när de kom in, de har inte alltid funnits. Om det är någon som, till det här, här ser jag, ja. Och minns att det blev en oro, eller var det mer så här, åh vad här, ja, några som nickar här ser jag. Och oron kom med den här fantastiska uppfinningen som vi ser som vår vardag idag. Att det blev strålning från dataskärmar. Också energiförbrukningen ökade. I den här oron som blev ett problem, inte bara i Sverige, i hela världen, så startade det företag som jag jobbar på idag som heter TCO Development. Vi löste det problemet då med hjälp av något som hette då TCO-märkningen, men idag heter TCO Certified. Och där man driver på utvecklingen för att minska, på den tiden var det strålningen och energiförbrukningen av bildskärmar. Men idag jobbar vi med massa olika saker och driver en hållbar utveckling. Men jag kommer komma närmare på det snart. När jag säger att IT-produkter är en riskgrupp för att bryta mot mänskliga rättigheter i hela livscykeln. Det vet jag inte om vissa kanske tänker så här att jo, men det är ganska självklart. Det visste jag. Och andra kanske tänker så här, men vad menar du nu? Det är ju en lösning på miljöproblemen. För det är det ju också i mångt och mycket. IT-produkter har en väldigt komplex leverantörskedja. Det tror jag också vissa vet om mer än andra. Och nu tittar jag på Amanda till exempel här. Vad tänker du när jag säger att IT-produkter kan bryta mot mänskliga rättigheter under hela livscykeln ska jag säga? Jag tänker självklart att man kan vara bidragande till kränkningar av mänskliga rättigheter i hela livscykeln. Det gäller ju även mjukvara till och även produktionen i de länder då där det tillverkas. Ofta så tillverkas det på många olika ställen och det är delkomponenter och det är väldigt svårt att få en överblick. Så att definitivt en bransch där det kan finnas risker för det. Så här, den här bilden tycker jag säger ganska mycket. Den är tagen från SourceMap. Jag vet inte om ni brukar vara inne och titta på de här fina bubblorna. Det visar på en bärbar dators produktionsvägar. Och det gröna är första ledet i fasen. Det är olja och mineralutvinning. Och så ser vi att det åker runt till olika länder. Och så ser man att det blir rött och det blir lila. Och så blir det, då kommer jag på att jag kan ju peka så här, orange och gult. Och då ser man allt ifrån alltså råvaruhanteringen till
komponenttillverkning, då det som blir mer orange, och sen gult är slutproduktionen. Och där TCO Certified, som jag berättade om, den här hållbarhetscertifieringen som det är idag, våra krav som jag kommer berätta närmare av när det gäller just socialt ansvar i produktionen, de är här. Och så ser vi en jättekomplex leverantörskedja med massa olika led som vi tycker är jätteviktigt att man ska förändra och påverka. Och där vi tillsammans kan göra det om man ställer krav. Men den är komplext, och varje led här visar på faktiskt möjligheterna eller faktiskt riskerna till att bryta mot mänskliga rättigheter. För ju fler led det är, ju lättare är det att det bryts någonstans på vägen. Och det är ofta att produktionen sker i länder som ofta har inte alls samma arbetsvillkor, låga löner. Så därav så visar IT på att det är en riskgrupp. Även så är IT, många gånger i en organisation där ni jobbar, så köper vi in väldigt mycket IT-produkter. Det är en stor ekonomisk post för många organisationer och företag. Genom att det är en stor ekonomisk post så har man också ganska stor möjlighet att påverka sina inköp när man köper in. Och att det också visar då på att det bryter mot mänskliga rättigheter, så brukar jag säga att det är någonstans man vill göra en förändring genom att man vill ta ställning som organisation, så ska man börja med IT-produkter. För oftast där du kan göra störst förändringsarbete, för det finns så många risker som kan bryta mot mänskliga rättigheter. För jag tror det ganska ofta att man funderar på, men var ska jag börja någonstans? Man vill ta ett socialt ansvar, man vill göra en förändring när det gäller speciellt kanske arbetsvillkor. Och var ska vi då börja? Ska vi börja med kontorsmöbel? Vi har hört, jag tror många av er här idag har lyssnat på Fair Trade, som berättar just om det finns choklad och det är kaffe. Jättebra början. Men vad är nästa steg som man ska ta? Vilken produktgrupp ska man faktiskt ägna sig åt? För det är svårt och det är komplext. Och IT är där som vi säger att man faktiskt borde titta på mera. För det bryts så mycket mot mänskliga rättigheter, och det finns möjligheter till att göra förändringar. Även inom miljöområdet, där jag kommer komma in på, där TCO Certified, den med hållbarhetscertifiering, täcker en heltäckande certifiering inom många områden. Men det här visar på hur komplext det är och hur svårt det är. Och många gånger hur frustrerande det kan vara. Jag tror att ni också har talat om konfliktmineraler, är något som kommit upp. Jag ser att några nickar också. Och tyvärr, säger jag faktiskt, så brukar jag säga att vi alla som har en telefon eller faktiskt äger en bärbar dator har blod på våra händer på ett eller annat sätt. Det är så. Det är så verkligheten ser ut, vare sig vi vill att det ska vara så eller inte. Så är det så det ser ut. Och den certifiering som TCO Development har kan inte garantera att ingen har blod på sina händer. Men den leder till en förändring och en transparens som ger förbättringar. Och jag önskar att en dag så kanske vi inte ens behöver jobba med att marknaden ska ställa tydliga krav. För att det kommer vara en så pass bra marknad där det kommer vara schyssta arbetsvillkor och leda till en bättre miljö. Men i alla fall, TCO Certified, ska berätta jättekort om det innan jag lämnar över till våra talare här, är en hållbarhetscertifiering som täcker, har krav inom flera huvudområden. Men nu brukar jag säga att det är miljömässiga krav ur ett livscykelperspektiv och sociala krav i produktionen som jag kommer nämna lite mera. Och vi är en internationell certifiering som då började här i Sverige, men finns över hela världen. Och det är inte bara bildskärmar som vi certifierar idag, utan det är bärbara datorer bland annat. Tyvärr inte mobiltelefoner, för det vet jag att många sitter och funderar över. Snälla, säg mobiltelefoner. Kanske en dag. Men det är i alla fall 7 produktgrupper som den täcker idag. Och kanske kommer det bli flera. Och det som är också värt att veta är att den används av inköpare i hela världen, så har man det som ett verktyg för att underlätta just när man ska ställa krav vid inköp. Och det här är ju också det som jag tror, om ni har varit lite eller olika pass idag, så pratas det mycket om transparensen och vem är det som kontrollerar de kraven som vi ställer, som också här Swedbank tog hjälp av när de skulle göra sina inköp.
Och då är det alltid viktigt att vi tar fram krav tillsammans med expertis. Man tittar runt omkring på omvärlden. Vad händer med tekniken? Vilka krav kan man ställa? En gång var det strålningen som var det stora. Det har vi drivit på. Så att idag är det ganska schyssta krav runt strålning runt många IT-produkter. Men vad är det som händer? Och vilka nya krav ska fram? Man måste skärpa till miljökraven. Sociala krav hade inte vi från början. Utan det har ju kommit in efterhand för jag har sett att det behövs. Men, och så måste man ha någon då som granskar. Och vi är en tredjepartsmärkning heter det. En ISO-definition. Och det innebär att krav och testmetoder granskas eller utvecklas med partners inom olika kravområden. Så ni ser, det är en komplex leverantörskedja. Det är en del. Sen handlar det om miljökrav, energikrav och så vidare. Och sen testas de av oberoende test och verifieringspartners. Viktigt att inte vi sitter och granskar våra egna krav. Vi ger också bättre trovärdighet för de som vill använda sig av kraven. Och testerna utförs enligt våra kravdokument som ett tjockt dokument med massa krav. Men som ska underlätta för den som vill göra hållbara inköp. Och sen när testerna är godkända så leder det till certifikat. Och utöver dessa tester så görs det även stickprovskontroller från TSO Development. Och här är en överblick av våra krav. Hade jag haft med mig ett kravdokument så hade jag visat på hur tjockt det är. Och säkert som en sån här tjock ISO-standard som vi också pratat om idag. Om ni har varit på de föreläsningarna. Och överblicken visar på att vi har socialt ansvar i produktionen. Och de kraven kom in 2009. Så de är relativt nya och de skärptes 2012. Och det är också en hel del i processen att vi hela tiden skärper våra krav för att driva på utvecklingen. Och sen finns det krav på miljöledningssystem, farliga ämnen och kemikalier i produkten och förpackningen. Klimataspekter, det är energikrav bland annat. Ergonomi och arbetsmiljöaspekter, det är det vi har blivit väldigt kända för. God visuell ergonomi. Hälsa, säkerhet och emissioner. Också ett tidigt krav som kom in. Och sen är produkten och förpackningen ska vara anpassad för återvinning och sen livslängd. Det här, jag ger bara en jätteövergripande bild. Jag skulle kunna dyka ner i exakt vad allt det här innebär. Men det är för att ni ska få en helhet om vad TSO Certified täcker. Och så kommer jag dyka in lite närmare in nu de sociala kraven i produktionen. För det är det här vi pratar om, de mänskliga rättigheterna som är det viktiga. Så här idag. Och då tänker jag bara nämna dem kort vad våra sociala krav i produktionen omfattar. För att ni ska få en förståelse för det som vi sedan kommer komma in på. Och jag vet att vissa av er är säkert jätteinsatta och tycker det här är hur spännande som helst. Det finns 1000 frågor för det är ett komplext område. Medan andra kanske inte tycker det är lika spännande. Men för er som tycker att vi vill prata mera så finns vi kvar efteråt. Och vi har även en monter som ni kan komma och prata mer om oss om. För det här är inte lätt. Men jag tror att vissa av er känner till Code of Conduct, uppförandekoder, riktlinjer som man vill att företag ska arbeta efter. Och de riktlinjer som vi har satt upp till de varumärkena som certifierar, eller som vi certifierar, det här är nästan det som är standard vissa uppförandekoder. Och det är ILO:s 8 kärnkonventioner. Och sen FNs konvention om barns rättigheter. Och sen är arbetsmiljölagstiftning, som kemikaliehantering, brandskydd, bullernivå, som kanske många gånger är självklart för oss, men det finns även brister i Sverige. Inte ens gång Sverige är perfekt. Men det brister desto mer i många andra länder. Arbetsrätt, inklusive regler om arbetstider och det socialförsäkringsskydd som gäller tillverkningslandet. Det här är de krav som vi satte 2009. Men det vi också vet att det är en sak att sätta krav och att någon säger att jo, men vi tar ansvar för att följa upp de här kraven. Men många gånger uppföljningen är det viktiga. Så 2012 så skärpte vi. Och så har vi arbetat mycket, mycket mer med uppföljning. För det är nyckeln och transparensen. Det är ett återkommande ord som jag har hört flera prata om idag och senaste tiden. Att följer man inte upp så kommer du inte
kunna åtgärda och så kan man ha en dialog för att förbättra. Så det är jätteviktigt att de varumärkena som certifierar enligt TSO Certified signerar att de självklart vill de uppfylla kraven i TSO Certified. Men även att man har rutiner för att förbättra arbetet ständigt. Att man är medlemmar i till exempel EICC, ett branschinitiativ, eller SA 8000 certifierade, för att rutiner på att arbeta ständigt med sociala krav i produktionen. Och många gånger kan det vara nytt för att ett varumärke faktiskt går in i produktionen och ber om uppföljningen. Vi begär även att man ska skicka in testrapporter. Det här handlar om åtagandes trovärdiga kontroller. Och i slutmonteringsfabriken är där vi sträcker oss idag. Men tillsammans, om vi efterfrågar ännu längre ner i leverantörsstegen, så går det att göra skillnad. Men våra krav täcker det idag. Och då vill vi se var tillverkar man TSO-certifierade produkter och har man haft oberoende kontroller. Viktigt med att det är oberoende parter. Och sen en av de här testrapporterna skickas även in för total granskning. Och sist men inte minst, som vi la in när vi uppdaterade kraven, är att det är jätteviktigt att det finns en engelsktalande kontaktperson och så, som har ansvar för CSR-arbetet. Och det kanske låter som, jaha, men är det så viktigt? Men det är egentligen nyckeln till allt. För att kunna ha dialog, att kunna ha transparens, kunna prata, förklara kraven. Varför är det viktigt att det inte är för hög bullernivå? Och vad ska man åtgärda och på vilket sätt? Så det skulle jag säga är ett av de viktigaste kraven som vi jobbar med. Att vi kan samtala med något när vi ser att det brister. Jätteviktigt. Innan jag lämnar över då till själva caset, för nu har jag berättat om vad TSO Certified står för och en liten överblick om vad våra krav omfattar och hur det kan vara ett verktyg för er när ni ska kanske handla upp, är just att ni inte behöver kanske själva sitta och fundera på vilka krav ska jag ställa på en IT-produkt för att minska i alla fall risken att bryta till exempel mot mänskliga rättigheter, så finns TSO Certified. Och det var väl lite det ni kom fram till, Swedbank. Ja, men då tar jag över. Amanda Jackson heter jag alltså. Och nu kommer jag att prata ganska kort och ge er en överblick av hur vi har jobbat med inköpsdelarna. Och jag finns kvar här efteråt, så att har ni några frågor så hugg bara tag i mig så pratar vi vidare. Men vi är ju då alltså en bank. Och då kan man ju tänka att ja, men en bank har ju rimligen inte en jättestor leverantörskedja. Och det stämmer ju om man jämför med producerande företag och så. Det vi dock har är att vi har en väldigt spread av väldigt många olika företag. Och IT är självklart en stor post, men vi har också en mängd andra delar i vår leverantörskedja. Och under 2011 så genomförde vi en risk assessment, alltså vi tittade på vad finns det för potentiella och faktiska risker att kränka mot mänskliga rättigheter eller bidra till kränkningar av mänskliga rättigheter i vår affär. Och då tittade jag självklart både på kreditgivning och på arbetsplatsen, det vill säga relationen till våra egna medarbetare, men också leverantörskedjan. Och identifierade då olika risksektorer. Länder, politiska risker, diverse. Men sen så beslutade vi oss att vi i alla fall skulle börja med inköpsprojektet. Det vill säga att vi skulle börja integrera respekt för mänskliga rättigheter eller hållbarhetsperspektiv tydligare i hela inköp. I hela, ska jag säga, inköpsprocessen. Och det är ett projekt som vi har jobbat med under 2011-2012 och som vi fortfarande såklart jobbar med. Vi känner att vi har fått mycket av systematiken på plats, men självklart är det någonting man hela tiden måste jobba med. Och det vi då fokuserade på, det var att identifiera, som jag sa, sektorer som var högrisk och länder som var högrisk. Men sen kan man ju inte stanna där, sen måste man ju titta på det respektive bolaget, vad det fanns för risker i det bolaget. För även om du verkar i en högriskbransch i ett högriskland, så kanske bolaget i sig har väldigt bra koll på de här frågorna. Och som stöd för våra, för det är ju inte jag som sitter i alla de här upphandlingarna, det är inte Isabella heller, utan det är vår inköpsavdelning. Så då arbetade vi fram branschriktlinjer där vi både specificerar vad är det för specifika hållbarhetsrisker som finns för den här branschen. Och sen även så la vi in i de fall det finns certifieringar eller annan information
som kan vara vägledande. Där la vi också in vilka krav man kan ställa i upphandling och vilka frågor man bör adressera med bolagen. Och även en ny code of conduct och en helt ny strategi för audits, det vill säga hur vi ska följa upp våra leverantörer. Och grundtanken här är såklart att vi vill ha en dialog med våra leverantörer. Vi vill kunna vara en drivande kraft, vi vill kunna påverka och visa att vi tycker de här frågorna är viktiga. Och med det sagt så är vi är ju inte alltid jättestora för våra leverantörer. Det beror ju på vilken leverantör det är. Så att man har ju olika påverkansmöjlighet i olika relationer. Det kommer Isabella att gå in lite mer på just resultatet av det här. Men vad vi såg var väl att det här behöver inte vara någonting som ligger vid sidan om eller något som ens blir ett hinder, utan snarare att vi faktiskt i vissa fall har fått närmare leverantörsdialog och relation, och också att det faktiskt kan bli affärsnytta för oss båda. Men det beror ju också då som sagt på vilken möjlighet vi har att påverka. Och just när det gäller IT-sektorn då, så kommer Isabella att berätta lite mer om ett specifikt case där vi har valt att just TCO, eller att ställa krav på TCO-certifiering. Kort, men som sagt, hugg tag i mig om ni vill höra mer sen om arbetet i stort eller om det här. Mm. Och då vet ni hur vi arbetar med det här strukturerat. Och nu ska vi prata lite snabbt om det jag tycker är roligt, att faktiskt sitta med i en upphandling och hur det går till rent praktiskt. Och då så var det 2010 så att IT-avdelningen på Swedbank sa att vi ska ha en ny upphandling med datorer. Vad behöver vi ta tag i nu? Det första man gjorde var att sätta sig i gruppen som då skulle arbeta med det här. Det var inköp hos oss centralt. En beställare från IT som hade koll på läget och vad man behövde för att faktiskt arbeta. Och sen lite nyckelkompetens då, som de som ska använda sig av det och vill ha lite specifika krav. Och även lite hållbarhetskompetens från vårt håll för att stötta. Och vi hade en rätt bra grund för det här i början. Beställaren från IT var intresserad av hållbarhetsfrågorna och hade arbetat med det tidigare och visste vad TCO och andra märkningar stod för. Och dessutom hade vi då en inköpsgrupp som hade varit med tidigare, även om fokus länge hade varit på miljö och energi med IT-branschen. Och de här sociala frågorna hade börjat smyga sig in då 2010 allt mer, och man visste att det nu var något man måste ha med i utvärderingen. Och jag tycker det här är ett bra exempel också just för att det började 2010, och det är nu i dagarna som vi fortfarande håller på med det här och det är aktuellt och vi nu har fått till ett bra leverantörssamarbete. Det visar att man måste vara rätt långsiktig med de här frågorna och att det inte bara är något man kan upphandla på 2 månader och ha en checkbox, nu har vi kontrollerat det här. Utan det är verkligen en process där man hela tiden ska förbättras och samarbeta med leverantören man har. Och det man gjorde var att sätta sig ner och kartlägga. Vad har vi för IT och burkar som vi använder idag? Och efter det då en vanlig analys av risker och möjligheter. Möjligheten man såg var att vi arbetar allt mer flexibelt med bärbara datorer. Det är bra för att det stöttar både Swedbanks mål om att vi ska dra ner våra klimateffekter genom resande. Och det gör det även enklare för oss att arbeta på olika ställen. Och dessutom drar bärbara datorer då mindre energi än stationära genomsnitt. Så det är ju en bonus det med. Och riskerna var just där att vi har koll på energiförbrukning och miljöaspekterna. Men vad händer med de sociala då? Konfliktmineraler, och kan vi säkerställa att vi har okej leverantörskedjor som vi nu ska jobba med? Och efter det så tog man då att förbättringen vi verkligen behöver, det är bärbara datorer är väldigt viktiga. Vi har ingen märkning som motsvarar då vi hade vid den tidfället och fortfarande TCO-märkning på skärmarna. Är det här något som vi ska satsa på för även bärbara? Om man tittade och gjorde en omvärldsanalys, vilka certifieringar eller märkningar finns på marknaden? Man kom fram till att TCO just uppfyllde de här kraven som vi hade med miljö- och hållbarhetsaspekter och sociala aspekter specifikt. Och varför vi tyckte det var väldigt bra att följa en certifiering just, det är ju för att det spar tid och energi. Även om vi har väldigt många som jobbar med hållbarhet på Swedbank, så är vi inte experter på området IT och vet vad som kommer härnäst. Och då är det jättebra att ha någon expert på området vi kan använda oss av. Så här. Och just som Gabriella nämnde, trovärdigheten i det. Att det inte är vi som sitter och spesar vad vi tycker hållbarhet är då.
Så då hade vi bakgrunden och hade gjort förarbetet. Och då så började man med förutsättningar för att lyckas med det här då. Och det första man gjorde var att ta fram en ambition eller vision. Och det är just för arbetsgruppen, de här inköparen och IT-beställaren. Vad vill vi gemensamt uppnå? Och då kom vi fram till att målet var ju ett visst prestandakrav, men även att vi skulle ha TCO-märkning på bärbara datorer. Det gör det enklare för gruppen eftersom det kommer hålla på ett tag att veta vad vi i alla fall siktar på. Och sen så får man under arbetets gång försöka hålla sig till det här. En annan väldigt viktig aspekt var förankringen. Att man efter man hade ambitionen på plats gick till chefer och de som hade rätt att ta beslut. Även ledning kanske var aktuellt eller andra upphandlingar. Och precis som i alla andra beslutsunderlag eller affärsbeslut så måste chef få något sorts underlag. Ingen i Swedbank säger att hållbarhet är inte viktigt för oss utan det ska ingå i allting. Men chefer kan inte sätta sig in i alla olika beslut eller veta exakt kanske vad en TCO-märkning står för eller varför det just var de bärbara datorerna vi måste prioritera. Så det är lika viktigt att ta fram material på det här som i alla andra beslutsunderlag. Och jag tycker även det är lite av en proaktiv livlina för er som då sitter och gör det här arbetet. För om ni får med chefen på en gång och har sagt varför det är viktigt och han eller hon har okejat det, då kanske det inte är lika stort problem om ni sen stöter på olika frågor under vägens gång som de här 2 åren vi har hållit på med nu. Då behöver man inte sätta in chefen på nytt och börja förklara vad bakgrunden var och känna stödet hela tiden. Efter det här så var det då dags att starta upp allting. Och skicka ut anbudet till alla leverantörer som kunde vara relevanta. Och min erfarenhet från andra upphandlingar är att vi är väldigt duktiga på att spesa de tekniska kraven vi vill ha. Jag är ekonom i botten och önskar ibland att jag var ingenjör när jag sitter med på våra olika upphandlingar. För det är väldigt specifikt exakt vad en liten webbkamera ska göra eller ett annat system. Och just med hållbarhet så är det ett lite nyare område. Och istället för att sätta specifika krav så brukar vi formulera oss. Hur arbetar ni med de här frågorna? Eller vad vänlig beskriv? Eller är ni ISO-certifierade? Och jag tycker att man ska bli väldigt mycket hårdare och faktiskt sätta krav även på hållbarheten. Och där kommer något som TCO in väldigt bra, för ni hörde vilken lunta det är av olika krav. Då slipper vi sitta och spesa ner de sakerna i anbudsdokumentet, utan vi vet att om vi får in något som skulle vara TCO-certifierat här, då ingår det där på automatik. Och vi har en tredje part som certifierar det. Och efter man då har skapat bakgrunden, gjort förarbetet, skickat ut anbuden, det är då ni kommer börja höra av leverantörer och faktiskt börja det här proaktiva leverantörsarbetet. Vår erfarenhet från just bärbara datorerna var att rätt många svarade att ja, det här kan vi nog göra, men det kommer kosta. Och där får man tänka lite en eller två gånger. I slutändan blev det inte så mycket mer kostnad för oss för produkterna, utan kostnaden i sig det uppstod i tiden som det tar. Vi har ändå rätt många på inköp och juridik och även från hållbarhetsavdelningen och andra som måste lägga väldigt många timmar på att sätta sig in i de här frågorna och förstå varför det är komplext. Men det tar man ju igen i framtiden genom att faktiskt sitta och göra det här ordentligt en gång och sen förankra det. För det kommer bli enklare för varje ärende man har. Och jag som ändå sitter med och arbetar rätt mycket med inköp tycker det är jätteroligt. För jag började 2011 och märker under den här resans gång och allt arbete som Amanda har gjort att det blir faktiskt enklare för dem att veta vad de ska leta efter. Och de kontaktar oss istället för att vi kontaktar dem och hör efter dem saker. Efter det så är det då viktigt när ni har fått in de här anbuden. Ni har sagt att ja visst, det kanske innebär en kostnad för oss, men vi vill fortfarande ha det. För det kan ibland vara leverantörens sätt även att kolla av lite. Är det här ett önskemål eller är det verkligen ett krav? För det kommer innebära lite mer jobb för dem också. Och om då man backar på en gång och säger att ja, det är prestandan som är viktig eller kostnad, ja, då får vi återkomma på det. Då så signalerar man att det kanske inte var lika mycket av ett krav som man gjorde i början. Och det är viktigt då att få igång det här samarbetet på en gång. Och det kan antingen vara andra upphandlingar just hur kan vi hjälpa er eller hur har ni arbetat med andra kunder. Och min erfarenhet är att leverantörer jättegärna vill dela med sig om man då har väckt den här frågan tidigt stadie. Då så kommer de ofta med lösningar som vi inte visste om fanns eller hur man kan göra något mer av situationen.
Och vad vi även upptäckte var att man måste vara beredd på att kunna tolka lite. För vi fick in väldigt många svar där det var, ja, men vi har inte TCO, men vi använder oss av de här märkningarna, certifieringarna, och dessutom så arbetar vi då med de sociala aspekterna på det här sättet, vilket skulle motsvara en certifiering. Och det är ju helt upp till er, och därför är det bra att ha en handlingsplan på det och vara beredd på det tidigt. Ska ni hålla er till en viss certifiering och varför, eller kan ni tänka er att då ta in mer information och utvärdera om det motsvarar? För vår del så var det just att hålla sig till TCO, eftersom vi tyckte att det hade uppfyllt allt vi ville ha och att det gjorde det enklare för oss att jämföra de olika. Och ville inte frångå det när vi väl hade fått med cheferna på tåget och så. Mm. Så förhoppningsvis har ni då fått till ett proaktivt arbete som vi hade här då, där vi fick in väldigt många anbud och leverantörer som kunde erbjuda ungefär vad vi hade begärt i prestanda och hållbarhetskraven. Och många tänker nog att vi har skrivit på och de har sagt att det här ska vara på plats nu och då så kan man sluta. Men vi vill ju lobba för att det här är pågående arbete och att uppföljning, precis som att TCO säger, är en viktig del. Fast när man då har gått med på att det här är kontraktskraven, att vi från Swedbank också fortsätter kontrollera att det verkligen blir som man vill. Och det är ju inte, ännu en gång, jag gillar att länka det till resten av affärsverksamheten. Om man är projektledare eller håller i en vanlig enhet, och så har man nyckeltal eller projektets resultat som man följer upp. Och att man får ha samma tänk även på de här bitarna för att göra hållbarhet lite mer konkret och kanske kunna vara jämförbar för folk i organisationen som inte arbetar med de här frågorna, som kan vara lite luddiga i jämförelse enligt vissa. Bevisa att de inte behöver vara det. Så efter det så måste ni då ha gärna en person som följer upp det. För vi har vår inköpsavdelning som gjorde ett jättebra jobb i upphandlingen. Men jag tror de är 13 eller 14 personer som har många ärenden och det kommer in nya hela tiden. Så då är det bättre att man har någon på avdelningen som arbetar med den här leverantören det väl blir och håller i produkterna, som kan vara kontaktpersonen. Och vi hade tur just för den här, eftersom det var en av de större affärerna vi har och i början av det här tänket, att vi hade en kollega på IT som var väldigt insatt i frågorna och följde upp och fortsatte fråga och undra hur det gick med certifieringen eller vilka problem det var. Och i de bästa världar så blir det inga problem. Plan B som vi har är alltid att vi försöker hitta en lösning. Om saker inte fungerar som det ska, kan vi sätta upp en handlingsplan tillsammans så att både vi och leverantören kan förbättra sig och vi får till ett samarbete. Och i värsta fall, om det ändå inte går då som man vill, så kanske man måste prioritera om. Och så blev det just i upphandlingen av bärbara för oss. Så att man kunde inte nå upp till TCO-certifieringen fastän man försökte väldigt mycket. Och då tog Swedbank beslutet att även om det är mycket tid och energi och jobb, så gör vi om det. För vi kommer leva med de här datorerna långt framöver och vill ha till det på plats nu, så att vi verkligen vet att vi har det bästa på marknaden och det vi har letat efter. Och det som ändå var tur eller bra var att vi hade gjort ett sånt pass bra underlag och tillvägagångssätt från tidigare. Så vi kunde nästan återanvända det som vi redan hade tagit fram som material då, nästan 2 år tidigare. Och fick in nytt svar. Och det slutade med att vi böt leverantör just för att kunna få till TCO-certifierade bärbara ändå. Mm. Och vår roll i det här då? Som jag har sagt några gånger tidigare tar det tid och energi från olika enheter, men den här åtgången minskar och man blir allt bättre allt eftersom. Väldigt många som kontaktar mig från IT-avdelningen nu som var inblandade i det här och faktiskt har väldigt intressanta frågor och saker som vi inte tänkt på, eftersom vi inte ser allting när vi sitter med de normala hållbarhetsfrågorna hos oss. Och vi får faktiskt bättre produkter om vi sätter hårdare krav. Och vi ska inte tro att vi inte kan påverka. Nu är Swedbank rätt stora. Men ofta så kan man ändå få till lite från varje avtal. Och speciellt om man har ett samarbete med en leverantör längre framöver. Och även om man inte kan trycka eller visa upp de här resultaten som vi
faktiskt kunde göra den här gången då, så är det inte alltid att man får till en produkt eller service, utan så länge man hela tiden har med de här frågorna i varje upphandling så skickar det signaler och gör att leverantörer tänker till eller kanske tar och integrerar det lite i varje anbud som de skickar ut. Så och på det stora hela, även fast vi gör det för att vi vill ha bättre produkter, så var den inköpare som var inblandad i det här hela tiden som sa till mig att ja, men jag ser det som Swedbanks ansvar också. Det är vår roll eftersom vi har många resurser. Vi har många på inköp, många på juridik och vi har er som hållbarhetspanel som sitter och guidar oss. Medan små företag kan ställa kraven och visa att det är viktigt men kanske inte är lika mycket stöd eller kan pyssla med ett ärende så här i 2 år eller bryta med leverantör om det inte fungerar för att det skulle kännas av för mycket ekonomiskt. Ja, och på det stora hela, vad vi kan rekommendera är just vad Amanda pratade om i början. En inköpsrutin gör att man får struktur på det och att alla inköpare vet vad som gäller och vad man kan få hjälp och vilka verktyg som finns. Arbeta bort personberoendet är väldigt viktigt. Nu sa jag att vi hade en väldigt drivande part på IT-avdelningen när det här startades upp. Men vad som är roligt att veta är att vi hade 3 olika inköpare inkopplade under åren som gick och 2 olika chefer på IT. Men frågan hölls fortfarande på en hög nivå och man släppte den inte för att man hade gjort grundjobbet. Som jag sa tidigare, att lyfta alltid frågan även om det inte kanske är relevant att få till en speciell produkt eller service i varje upphandling. Och samma inköpare som då pratade med mig och sa att det här är vårt ansvar och vår roll och att vi måste göra det som stor part i samhället, sa även att alla tycker att det här är viktigt när jag pratar med dem på Swedbank. Ingen säger att vi inte vill jobba med hållbarhetsfrågor, men det kan fortfarande bli lite komplicerat, speciellt om man börjar prata budget eller ta fram siffror på det. Men ingen argumenterar emot när jag säger istället det här är även en varumärkesfråga. Så det kan väl vara lite så extra tips. Så tänk på vem ni pratar med i organisationen och hur ni ska vända på det och argumentera för er. Ja, och sen en liten avslut. Va? Där vi... Det säger först att visst låter det enkelt, eller hur? Att man sitter på en stor makt som organisation via inköpen, mycket pengar. Man kan påverka leverantörerna och så bara låter det så himla enkelt, tänker jag. Fast det är ju inte det. Men det krävs samarbete från olika håll. Och det vi har kommit fram till när vi har pratat, vad var det som gjorde just att Swedbank lyckades? De lyckades driva på, de stod på sig. Leverantörerna sa nej, vi klarar inte just nu i det här fallet. Kraven är TCO certified. Och de sa, jo men vi vill ha. Då drev de på en utveckling inom IT. Och det gäller ju att man då som inköpare orkar stå på sig. Vi måste också stå på oss i våran dialog med varumärkena, med inköpare, hjälpa till. Men vi kan inte förändra, vi kan inte sätta krav om ingen certifierar, om inte varumärkena känner att det efterfrågas. Och det gjorde det i det här fallet. Och så ledde det till att det blev en ny leverantör som faktiskt började certifiera den här produktmodellen. Och det vi vill ge med er till er, eller till er organisation när ni kommer hem, var nu än i hierarkin ni befinner er eller på vilken avdelning, så handlar det ändå om att ställ krav. Det är ju det egentligen alla inköp, men på er IT-leverantör via regelbunden dialog. Det är dialogen hela tiden, för förstår man kraven, man förstår varför och hur man ska uppnå det. På samma sätt som vi måste ha regelbunden dialog med de som faktiskt certifierar och uppföljning. Och då har vi fetmarkerat här, för vi kommer sluta om endast några sekunder och berätta om era behov. Precis det som Swedbank har gjort nu. Vad är miljöpolicyn? Varför vill ni ha de här kraven? Och framtida önskemål, för det är ju en lång process. Vad är ni på väg om ett år? Så också leverantörerna hinner anpassa sig och uppfylla det ni önskar. Och sen ta hjälp. Är det en svårt produktgrupp? Ta hjälp av en heltäckande certifiering. För det hjälper er att inte vara experter på just det området. Kanske inom energi eller om det är miljö eller om det är sociala krav nu. I produktionen eller utifrån ett annat perspektiv. Och sen att man tänker hela tiden som vi känner att det är tillsammans som vi har påverkat faktiskt IT-industrin mer till mer hållbar riktning. Och jag hoppas att ni känner så också, att ni tar med er det. Har ni frågor, för nu måste vi sluta, så stannar vi. Kanske vi hinner med en fråga, om det är någon som vill ta. Där har vi en. Ja.
Nu har vi ingen mic här. Jag vet inte, finns det någon tekniker eller någonting som... Jag upprepar frågan eftersom att vi filmar bara. Då var frågan om priset blir dyrare, om det blir någon påverkan på priset att ställa hållbarhetskrav. Och vår erfarenhet var att det inte påverkade priset på produkterna nämnvärt till slut. Men det var ju just det här att man har ju en hög prisklass i början just för att man måste sätta sig in i frågorna. Så det är arbetstimmarna och tiden det tar för att få det på plats, men inte produkterna så mycket. Och det är upp till leverantören också hur de prissätter. Ja. Jag tror det är väldigt olika, men finns inte generellt att det är. En sista fråga, sen måste vi avsluta så att ni hinner ta er till nästa pass. Vi tar. Tack. Jag funderar på just att TCO Certified ställer krav på produktionslandets arbetsrättslagstiftning, produktionslandets minimilön. Mm. Är det inte det som är problemet i IT-produktionen till exempel? Att man måste jobba övertid för att minimilönen som är lagstadgad är så liten? Det som vi har sett är att man inte ska följa, det kan vara väldigt bra lagar och regler, men man följer inte det alls i produktionsländerna, alltså där man producerar. Så där måste man ställa krav på. Men finns det inte en tanke om att jobba mot levnadslön? Och mot titta? Absolut, det är nästa steg, man ska utveckla kraven. Och där kommer ju ni in och hjälper till, alltså ni alla som är här. Det är levnadslön som är nästa, absolut. Och det kan ju tillägga de diskussioner vi har haft också i vår Code of Conduct, hur vi skulle kunna förflytta kraven till levnadslöner istället för minimilöner. Mm. Så, tack så mycket. Först vill jag tacka Swedbank för att ni var med tack här så mycket idag. Och tack till er. Mm.